Då står jag bredvid Linus Håkansson, han är vd för High Coast Distillery. Hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Vi ska få börja med att ge hisspitchen för bolaget. Vilka är High Coast? Ja, vi är ett whiskydestilleri i Ångermanland som tillverkar single malt whisky. Och vi använder de lokala förutsättningarna för att skapa en unik whisky där vi använder kylvattnet från Ångermanälven för att skapa ett rent destillat och även temperaturvariationerna i lagerhusen för att skapa en smakrik whisky. Mm. Och vårt bolag består av tre intäktsben. Det första är flaskförsäljningen. Det står för ungefär 50% av omsättningen. Och i Sverige så säljer vi via Systembolaget och utöver det så finns vi på 10 marknader runt om i världen där USA, Japan och Kina är våra nyckelmarknader. Mm. Vårt andra intäktsben är fatförsäljning där vi säljer privatfat till privatpersoner. Och då är kunden med och skapar sin egen unika single malt whisky. Och vårt tredje ben är besöksverksamheten där man kommer dit och upplever platsen och ser vår tillverkning på plats. Vilket är ett fantastiskt fönster utåt mot världen att kunna visa upp vad vi gör. Mm. Och bolaget omsatte förra året 60,5 miljoner och vi är ungefär 25 anställda. Och vi har ungefär 16 000 fat i lagerhusen. Mm. Och berätta lite om dig själv Linus, för som jag förstår det så är du förhållandevis ny till vd-rollen. Du tillträdde som tillförordnad vd i februari men nu så blir du tillsatt på tills vidare. Berätta, vad är din bakgrund? Ja men precis, jag kom in i bolaget 2021 som hospitality och site manager och hade då hand om besöksverksamheten. Och fick en väldigt bra inblick i hela bolagets verksamhet och vad vi håller på med. Och sen innan dess så har jag arbetat inom upplevelse och besöksnäringen och tar med mycket erfarenheter därifrån med just upplevelse och sälja och förpacka upplevelser, vilket whisky i slutändan är. Och mitt fokus nu ligger på att kratta man ner sig åt mina kollegor och även bolaget för fortsatt expansion och framförallt exportexpansion. Och vi får ju lite inblick nu på hur det går, för ni har ju släppt rapport idag. Vi ska vända oss mot den. Man ser ju att er nettoomsättning kom in på 17,7 miljoner kronor. EBITDA 5,6 miljoner, vilket är något lägre än fjolårets siffror. Berätta, gick kvartalet som väntat? Kvartalet gick verkligen som väntat. Vi har fortfarande en hushållningsstrategi som betyder att vi inte säljer så mycket whisky som det finns efterfrågan på för att kunna möta efterfrågan i framtiden. Så omsättningen nu var verkligen förväntad. Det ska även tilläggas att vi hade whiskyfestivalen förra året enbart i Q2. I år hamnar den på Q2 och Q3, vilket påverkar omsättning och resultat. Och även omorganisationskostnader om 1,3 miljoner som påverkar resultatet. Så att i stora hela är vi väldigt nöjda med Q2-rapporten. Mm. Berätta mer om de här omstruktureringskostnader. Vad är det ni omstrukturerar? Ja, främst mycket av kostnaderna är kopplade till vd-bytet vi gjorde i våras. Men även en omstrukturering av vår logistikavdelning för att möta framtida utmaningar och, på exportmarknaden framförallt. Mm. Berätta mer om de här utmaningarna, för jag läste i rapporten att det var lite högre priser för leveranserna. Berätta mer. Ja, men precis. Vi ser ju ökade priser på malt och whiskyfat framförallt som är två stora insatsvaror i produktionen. Och det är nog inget som påverkar resultatet idag utan det aktiveras först när vi säljer whisken om några år. Men under kvartalet så gick det väl ändå förhållandevis bra för flaskförsäljningen. Vad är det som drar på den? Det är dels att vi har en del speciality buteljeringar som har gått väldigt bra. Men även en större order från Kina om 1,6 miljoner som gick iväg precis i slutet på kvartalet. Du inledde ju ditt vd-ord med att prata om den här whiskyfestivalen. Ni hade 2200 besökare. Vad för typer av aktiviteter kunde ni genomföra på den här festivalen? Det är väldigt blandat, men i stora hela så är det en stor fest verkligen för whisky. Och vi har egna barer på området med vår egen whisky. Och även whiskyprovningar där deltagarna får besöka oss, alltså få en djupare förståelse för whisky. Man provar med en provningsledare. Och då även pröva mycket nyheter. Och det är ett fantastiskt marknadsföringsfönster för oss att få dit 2200 personer som sen är ambassadörer av varumärket utåt. Mm. Prova på de här nyheterna. Ni lanserade ju ett antal nya produkter under kvartalet. Vad fick ni för feedback? Väldigt god feedback. Vi försöker alltid baka in dem i provningar. Vi har dem även i barerna. Och på provningarna så smyger vi även in lite smyglanseringar. Eller kommande lanseringar för att få lite feedback på vad de tycker. Mm. Och med den här festivalen nu i backspegeln och en ny provningslokal, vad förväntar ni er av besöksverksamheten när ni går framåt? Vi har satsat väldigt mycket historiskt sett de senaste åren på det i utveckling av allt från själva servicenivån till platsen, via nya besökscentret eller nya provningslokalen men även glampingområdet. Så att just nu håller vi på att runda av en väldigt fin sommar och fortsätter att växa i höst egentligen och med nya provningslokalen så har vi även dubblat kapaciteten för konferenser och företagsbokningar så att vi ser med stort
Se fram emot hösten och vintern väldigt stort och även julbordssäsongen i november-december som är en väldigt viktig del. Mm. Och för era andra verksamheter, vad kan aktieägare se fram emot? Ja, men vi fortsätter att satsa hårt framförallt på exportmarknaderna och förbereda oss där. Vi har ju som sagt inte till med whisky idag för att sälja som behovet är, men nu handlar det om att underhålla de marknaderna vi har och se till att de är redo för de åren när vi har mer mogen whisky. Tusen tack, Linus Håkansson. Tack själv.